Persman. Hej, mitt namn är Johan och jag undrar lite hur förhåller ni er till att Margot Wallström är antisemit? Förlåt? Margot Wallström är antisemit. Vad är kommentaren till det? Det är hon verkligen inte. Ja, hon har ju hamnat på 10 topplistan av över antisemiter 2016. Ja, det är en djupt osaklig granskning där. Okej, du ifrågasätter sakligheter hos Simon Wiesenthal Center? Ja, i just den rankningen tycker vi saknar grund. Okej, finns det några fler punkter där Simon Wiesenthal Center är oseriösa? Nej, du frågar mig om Margot Wallströms placering på den här listan och jag berättar för dig att vi anser att den saknar grund. Jo, men om ni anser att Simon Wiesenthal Centers lista är oseriös, är Simon Wiesenthal Center som sådant oseriös då? Nej, det anser jag inte. Du frågar mig om Margot Wallström är antisemit och svarar att det är hon inte. Jag förstår. Så att Simon Wiesenthal Center är seriöst i alla lägen, utom när de utser Margot Wallström till antisemit? Du ställer en fråga, jag svarar på den. Får jag tacka så mycket för ditt samtal. Hej, hej.